I think it definitely helps. Like even before the game, we could hear in the locker room that people shouting and singing. It definitely brings more feeling to the game, and it's easier to, especially in the start of the game, it's easier to play well. And in the when there's tougher parts in the game, they gotta help us get through it. Ett starkt supporterstöd. Hur påverkar det dig och laget? Jag tycker det är riktigt kul att se och höra, när man, speciellt när man kommer in i båset, var trött och bara höra dem sjunga hela tiden. Det är fantastiskt. Det betyder jättemycket att ha de här. Det ger oss ett extra stöd, och jag tror motståndarna, de uppskattar väl inte det lika mycket. Just att hallen är, den är ju ganska liten, och när det är så pass mycket folk och det är bra. Hampus, du gjorde 2 mål idag. Det var ditt 10:e respektive 11:e mål för säsongen. Berätta om målen. Ja, första målet fick jag en bra pass av Foppa i mitten där, och sen var det bara åka förbi backen som inte var så jävla vass på grillorna. Och sen missade jag pucken så den slank in mellan benen. Och andra där, det var bara turligt att pucken kom fram där, och sen var det bara smälla till den. Det var den 5:e raka vinsten då, 3-1 mot Hudiksvall. Och det kändes som att Hammarby skapade väldigt mycket chanser. Och var lite mer, hade bättre udd än Hudiksvall. Är det någonting du instämmer med? Ja, absolut. Jag vet inte liksom vad som har hänt egentligen. Det är i samband med tränarbyte att man liksom testar nya saker och ser hur det går. Och så här mycket hade vi väl inte ens på en halv period när vi var borta i Hudik. Liksom. Och jag tycker vi skötte hela matchen riktigt bra. So this was the 5th time that you won the game, and you won with 3-1 today. What do you think about the performances from the team today? I think it was a really good game, like smart and like mature hockey. Like, we were tougher than them, and we mostly like 55 minutes of the game we were on top of the game. So I think it was pretty clear that we should win, and if we keep playing like this, we're gonna win a whole bunch of games. You managed to create a lot of chances today, and it felt like you had control of the game all through it. Do you agree with that? Yeah, definitely. They didn't get much chances, few on power play and few mistakes from us, but those things happen. But we could create on our own, but with good passing and good speed, and we gotta keep going with that. Det känns bra, just att vi har vunnit så många raka, och vi har en positiv stämning i omklädningsrummet, och alla grabbar är positiva, och det är bara att ta med det nu till fortsättningsserien. Är det någon skillnad nu i snacket, någon omställning, för det ser mycket bättre ut nu på isen? Nej, det är det väl egentligen inte. Det vi har gjort är väl att vi har börjat backa hem lite mer, istället för att stressa så mycket och gå bort oss. Och vi har börjat träna lite mer detaljer. Det är väl det stora hela, och kanske lite lätta träningar. Och det känner man, man har mer kraft kvar i isen på matcherna. Det är vi som är Hammarby.